så får man lite mer. Lugna, där sitter den. Det är Johansson som gör första målet. Höga odds på att han skulle inleda det här, men vilket skott han får till här utifrån. Ja, och det som vi har hyllat Växjö för genomgående i den här serien är ju att de är oerhört skickliga eller har varit på att täcka skott. 4, ytterligare 1.30 sitter Viktor Hansson utvisat. Jag åkte ut i slutet på första och utvisningen fortsätter såklart in här i den andra. När Kim Nilsson och Jesper Lindström knuffar bollen sinsemellan på höger sidan. Här är Haglund och Langer i mål! På ett väldigt fritt läge och vi ser Andersson Karlsson rör sig in centralt. Langer kommer på hans yta. Maurer vet väl inte riktigt om han ska följa med Andersson Karlsson eller stå på Langer och få han det läget så sitter den chanslöst eller otagbart för Strandberg. Ja, det kan vi inte lasta som någon målvaktsmister där. Och Ipka han och byta sida och Haglund kunde spela in den där för Jesper Lindström. Gjorde det mer på chansen att han visste exakt var kedjekamraten fanns. Så vinner man boll och tar det centralt och det är 0-3! Chans, där vet ju Haglund någonstans att Lindström är. Nu står han lite högre upp kanske då, men får bollen tillbaka efter att ha brytit en pass från Jonsson och då stöttar ju Lindström på mål och lite den kemin vi har sett mellan dem under grundspelet när de har varit som bäst har vi sett prov på här idag. Så viktigt för Kalmarsund och bra mål. De startar inte den här semifinalserien tillsammans. Det är en mot Öberg. Persson får chansen att trycka fram den där för Jonsson. Jonsson är stark, Lindström föds upp och bollen i mål! Han är stark och han är initiativrik här, Jonsson från Sarin. Ja, och jag som har tjatat om att det är Växjö som har spelat sig till målen och Kalmarsund som har fått kämpa kriga lite mer här och det var tvärtom hittills. Så här är det rent viljemål av Jonsson som... King Gustafsson. Från sidan, spelar lite grann sist också. Häckengren i mål! Lite likt 1-0-målet på en död boll. Sorterar inte in och vi styr Gustafsson där. Skickligt gjort. Ja, det är en otroligt vacker styrning av Gustafsson. Och just den här frisaksvarianten kör ju Växjö nästan varenda gång. Har man ett riktigt stenblock där bak. Kan hjälpa till att hålla tätt. Kim Nilsson till Nyander och Strandberg håller kvar. Vi kommer extra mål! Ditt fin räddning på Nyanders första avslut där. Ålestor tar ju rätt ut. Folksnall, man får inte riktigt kontroll på den och där hugger Björkström. Nu är det helt omöjligt att sätta sig in i någon annan människas känsloregister. En Björkström där med den löpningen bort och får knyta hela högernäven upp. Jonsson på väg fram. Tunnel på Lindström är det tänkt. 3-2 kanske om Tobias Lindström och Haglund kan skynda sig fram. Så spelar man en passning extra och Lindström gör 2-5 i krysset. Jubel när Lindström gör 2-5 och som han hänger upp den. Ja, otroligt bra. Och sen... Tycker jag för Växjös del och Jonsson gör en otroligt bra brytning i momentet innan. Persson. Stjernberg pressar och stressar. Persson, Nyander. Langer och Nyander kan avgöra det här. Det är tung kasse. Om Växjö hade hållit självförtroende. Jag tycker Ludvig Persson tar ett huvudlöst avslut som point. Som Kalmarsund egentligen bara kan ta tillbaka. Nu är det inte det som föranleder målet. Men känns inte som någon tror på det heller i det här sekundenspelet. Supportrarna som tagit sig hit får heja fram sitt Kalmarsund.